stopped. Kanske inte jag ryggen om det. I garaget och då var det rätt bra rök i bilen när det är helt vindstilla. Vad rökvätska du har till det? Det är Grautners minsta rök. Så Borkum Riff. Den är inte, en liten tub. Som är 3 mm diameter så där lång. Med en värmeelement och så doppade i någon keramik. Och så är det bara rökvätska. Nu kör jag fortfarande med originalvätskan. Men, det är minsann inte lite kallt. Det är svinkallt. Gör det, Dimies. Får jag känna på trästrukturen? Den... Om jag nu går ner här mellan husen. Fortsätt jag mellan husen tills jag kommer ut från Stora gatan. Ja, då kommer vi till torget. Som att det där torget, det är ju liksom centrum för marknaden. Eller, ja. Sen går det från olika håll. Ja, det är faktiskt så att det är fusk. Så nice. Ja, halvfusk. Halvfusk är det. Det här är då så här imiterat trä på papper. Oh shit. Som man då har skrivit remsor. Blandat ihop. Vilket fubb! Ja, man kanske man tapetserar. Här lägger man upp och ner och sen vitlim trycker ut med fingret. Ja, du får den vatten. Har du ja, men mattlaxen då? Och sen är det massor med mattlax. Ja, det finns att köpa sådana byxor. Sätt den. Stommen är en glasfiber. Stommen. Då limmar man den där och på sig så här. Är det med trädäcket? Är det samma variant? Nej. Det här är faktiskt en hel plywood del som är ripad bara. Längden på plankorna frågar engelsmannen. Finns det någon standard? Ja, jag nej, tror trä det. Är ju x antal men... Det syns så jävla dåligt. Ibland så knäpper jag på, ibland så knäpper jag av när jag ska knäppa på. Men nu går han i alla fall. Du ska spela. Störtskön, ja den där är så häftig. Jag trodde han smackade i någonting.
Båten då? Den svarta pinnen där? Nej. Men vad är det? Ta det borta. Det ja, det är också en ubåt där. Kör det i nosen med kajen. Ja, kör det i nosen.
filmade du när han gjorde det? Ja. Men ni tänk på att det där kommer med på YouTube. Ja, hur är det? Crash. Kan inte din vatten? Ja, men min kan ta in vatten. Ja, okej då. 5 poäng. Ja. Roligt. Vad rolig grej. Det är fransungen här också. Mm.